faktiskt en liten kant där. Så att jag får rinna ner så här. Så. Här också ska vi. Så, då blev det lite struktur på det. Vi kan vända ner den så att den inte blir sticker för mycket. Jag vet inte om det syns nu, det är lite svårt att filma här i det här ljuset också. Men jag gör väldigt försiktigt med penseln här. För att det är ju liksom, ja, det ska ju synas att det är längre bort här i horisonten. Men då finns det då en viss struktur av molnen här. Så nu börjar ju pappret att torka till. Det är så att det som ser mörkt ut kommer ju sen då så att jag har väckat tillbaka. Kommer att innan det torkar nu så kommer det hinna flyta ut så det syns inte så mycket. De blir ofta lite ljusare akvarellerna än när man startar. Det som är dags för nu det är ju då att helt enkelt, ja, men jag känner mig nöjd med den här. Då som är själva himlen och vått och vått, för den här ska ju få torka nu för att bygga den här strukturen av ändå klipper och sånt som kan bli här av den här solen. Skulle jag vilja mörka ner den här då kan jag jobba en gång till på den, även fast den har torkat så skulle jag kunna skapa ännu mer dramatik i den då. Men det känns bra så här. Och då gör jag så att jag tejpar fast den här mot den här masonitskivan. På så vis så kommer den här att torka till sen och spräcks ju då. Om jag lämnar den här då är det att den blir väldigt bucklig och svår att montera i passportorn. Det finns faktiskt en chans att rädda akvareller om man vill. Om de har blivit buckliga då kan man ta ett vitt papper som man sen lägger akvarellen upp och ner, så blöter man upp det och värmer på med ett strykjärn. Det låter korkat kanske, men då blir det sträckt pappret. Det har jag fått göra någon gång när man har känt att till det här. Fördelen med det här pappret är att det håller väldigt bra när det är så pass tjockt som 300 gram. Det är ju här det tjatar om passportorn, men man måste tänka att det försvinner en bra bit av det här. Det gör ingenting då att man tejpar ner lite grann. För det kommer ändå inte synas, för det hamnar ju bakom den vita ramen. Nu känner jag att jag ändå har fått en struktur på den här som jag tycker är bra. Jag tycker att man får upp att den träffar det här med det som har varit innan här. Så jag kan ju rätta till lite sådana grejer. Man ser ofta lite grann när man har tittat en stund att man känns att jag vill få fram det här. Vita vill jag få fram med det här. Det kanske blir mycket struktur på det här. Men jag vet det. Sådär. Så. Där får den här vila. Så får jag tacka om ni tittar på det här klippet. För nu har vi en helt annan målning med lite andra färger. Så tack ska ni ha så länge.